Hei, Malin. Nå har vi avsluttet Mørsers stunder for 6.50, og si litt om deg selv og din opplevelse med femmeløpet. Ja, jeg heter som sagt Malin, kommer fra Sverige. Jeg kjørte femmeløpet for andre gangen. Hadde jo sett fram mot å kjøre til mål, men det gikk ikke i år. Men det gjorde det i fjor. I fjor gikk det veldig bra, ja. Men det är olika från år till år och fick lite mycket problem med hundarna i år som gör att jag inte tog mig hela vägen. Men det är ju ett kämpefint löp. Alltså det är, vi brukar säga att det är som julafton att komma till Röros och köra fem och löpa. Det är god stämning, det är alltid lika kul att komma hit. Även om man inte kör till mål så är det väldigt fint att få vara med och dela av upplevelsen. Vad är det dock driver med resten av året? Har du stor kennel? Ja, vi har lite mer än 40 vuxna, så jättestor är det väl inte, men för att vara en turistkennel så är det en ganska liten kennel. Vi driver med turistkörning då för att försöka finansiera tävlandet. Ja. Vad är målet för resten av säsongen då? Ja, nu ska vi försöka få i ordning hundarna så vi kan starta i Finnmark Open Cross. Det blir första gången vi startar i Open Cross, så det blir väldigt spänt. Ska du köra 600 eller 1200 då? Nej, det blir Open Cross 1200. 1200. Första gången där. Och 1400. Ja. Ja. Da får vi forstå, det var i fjor så kjørte du inn til tredjeplass. Og så ble det dropp på Drevsjø 2. Yes. Og nå neste år så er det pall. Ja, det får vi se. Vi skal gjøre et forsøk, eller noe. Ok, så god tur tilbake til Sverige. Tusen takk.